Hej! Välkomna till den här andra föreläsningen om mykoplasma eller molekyler som vi lärde oss säga förra gången. Den föreläsningen kommer att handla om de mykoplasmer, nu blir det företrädesvis mykoplasmer som vi kommer att prata om under den här delen av föreläsningen. Och det är de mykoplasmer som förekommer i Sverige och som orsakar sjukdomar hos våra husdjur och sällskapsdjur. Och jag ska börja med att berätta vilka mykoplasmer jag ska prata om. Det är först mykoplasma hyopneumoniae som har gris som värddjur. Och här vill jag påminna igen om den information som man kan få ur bakteriernas artnamn eller artepitetet, alltså den sista delen av bakterienamnet. Hyopneumoniae. Hyo talar ju direkt om att den här bakterien hittar man på gris. Vi ska också prata om mykoplasma bovis. Bovis talar om att den kommer ifrån nötkreatur. Värddjuret är nötkreatur. Vi ska prata om mykoplasma gallisepticum. Galli talar om att den kommer från fjäderfe eller höns eller möjligen från tupp. Och vi ska prata om mykoplasma hemofelis. Där talar artepitetet om att den inte bara har katt som värddjur utan att den också söker sig till eller koloniserar kattens röda blodkroppar. Och kom ihåg igen att ni har information om det vetenskapliga namnet under etymologi i databasen Vetbakt. Mykoplasma hyopneumoniae hos svin orsakar alltså enzootisk pneumoni som sjukdomen heter på svenska. Man brukar också prata om SEP, och SEP det är den engelska förkortningen på namnet på sjukdomen, alltså Swine Enzootic Pneumonia. Det här är en kronisk infektion, men den ger relativt lindriga symptom och låg dödlighet. Och symptomen som man ser, det är hosta, det är dålig tillväxt och ibland även andnöd. Och anledningen till att SEP är ett ekonomiskt bekymmer för inte bara svenska lantbrukare utan lantbrukare över hela världen, det är det att sjuka djur växer sämre. Det vill säga de når slaktbar storlek senare, de förbrukar mer mat och det blir dyrare att föda upp sådana grisar. Så man vill väldigt gärna undvika den här sjukdomen. Den ger alltså lunginflammation och det drabbar de främre lungflikarna av lungan. Och ni kan se på den här bilden från en databas eller en webbplats ska jag säga som heter Wikivet. Och den borde ni gå in på och titta på, den innehåller väldigt mycket användbart. Och ni ser här de främre lungflikarna och de sjukliga förändringarna som pilarna pekar på. Och det beror alltså på att den här bakterien fäster eller adhererar som man säger till flimmerhåren, cilierna som sitter i bronkerna. Och det gör att grisarna får lunginflammation. Sjukdomen förekommer över hela världen och inom alla åldersgrupper av grisar, men den är vanligast hos unga djur och framförallt i stora och blandade besättningar. Så man kan säga att det är ett miljöproblem lite grann. SEP är en miljöberoende sjukdom. Och utbrott förekommer mycket oftare där till exempel ventilationen är dålig, där man har en hög djurtäthet och om det är kraftiga svängningar i temperaturen. Och det där har man delvis kommit till rätta med i Sverige, så att antalet fall av SEP det har minskat. Men utbrott förekommer fortfarande och det är alltså viktigt för er att känna till den här sjukdomen. Man har lite olika möjligheter till diagnostik här. Man kan köra immunofluorescens på lungsnitt. Man kan titta efter antikroppar mot mykoplasma hyopneumoniae genom ELISA. Och det finns utvecklade PCR-tekniker. När det gäller terapi så finns det några antibiotika som man kan använda sig av och ni ska komma ihåg att det här gäller alltså mykoplasmer, det vill säga man kan inte använda sig utav penicilliner utan det måste till andra antibiotika. Och de tre man brukar kunna använda det är tylosin, linkomycin och tiamulin. Och det är allihopa antibiotika som inhiberar proteinbiosyntesen genom att binda till 23S rRNA. Man kan vaccinera grisar mot den här sjukdomen, men frågan är om det lönar sig.
Det kan minska produktionsbortfallet, men det hindrar inte en infektion, så att den kan sprida sig i alla fall, sjukdomen. Och SEP är alltså mycket smittsam och sprids via aerosolbildningar när grisarna nyser eller hostar på varandra. Mycoplasma hypopneumoniae, det är en glukosfermenterare, och det innebär att den sänker pH vid odling. Och det där tittar man på alltså när man försöker identifiera mycoplasman genom odling, så är det viktigt att ha en pH-indikator med så man kan följa pH-förändringen. Hypopneumoniae bildar atypiska kolonier som saknar nippel, som vi pratade om under första delen av den här föreläsningen. Och mycoplasma hypopneumoniae är relativt svårodlad, och därför används ofta serologiska metoder för diagnostik. Det är relativt få laboratorier som har tillgång till utrustning och material för odling av den här bakterien. Nästa mycoplasma vi ska prata om, det är mycoplasma bovis. Och vi börjar lite grann med egenskaper och förekomst. Alltså mycoplasma bovis förekommer över hela världen, och den är relativt vanlig i Sverige. Den fermenterar inte glukos, och den hydrolyserar heller inte arginin, så då kan man ju fråga sig var den får sin energi ifrån. Och det får den genom att oxidera organiska syror eller organiska alkoholer. Den förändrar alltså inte pH när den växer. Så att då är det bra ändå att ha en pH-indikator närvarande för att just se detta, att pH inte förändras. Bland sina patogenicitetsfaktorer så har den variabla ytproteiner som brukar förkortas VSP, alltså Variable Surface Proteins, som gör att mycoplasma bovis kan undkomma världens immunsvar. Och när den koloniserar vävnad så adhererar den och växer på neutrofiler eller makrofager. Lite grann om sjukdomen och patogenicitet. Alltså den orsakar pneumoni hos kalvar framför allt, och artriter, ledinflammationer, och mastiter hos både kalvar och vuxna djur. Och den kan orsaka pneumoni som primärpatogen, men även som sekundärpatogen. Det vill säga att den kan förvärra en pneumoni som har orsakats av till exempel pastorella eller manheimia. Och när korna drabbas av artrit så är det oftast i samband med antingen en pneumoni eller en mastit. Symptomen vid pneumoni, det är feber, nedsatt allmäntillstånd, minskad lust att äta, hyperventilation, andnöd kan de drabbas av, och nosen eller mulen rinner och de hostar. Sen kommer vi till mycoplasma gallisepticum. Som namnet antyder så drabbar den fjäderfä, och den orsakar då någonting som heter aviär mycoplasmos hos fjäderfä. Och när det gäller höns så är det en kronisk infektion i luftvägarna, och när det gäller kalkon så kallas den för infektiös sinuit. Aviär mycoplasmos, den är upptagen i OIE:s B-lista över viktiga djursjukdomar. OIE står alltså för Office International des Epizooties, och jag ska prata mer om den organisationen i samband med sista delen av den här mycoplasmaföreläsningen. Och aviär mycoplasmos är också anmälningspliktig till Jordbruksverket i Sverige. Så därför är det viktigt för er att känna till den här bakterien, även om utbrott är relativt ovanliga, framförallt i kommersiella besättningar i Sverige. Men mycoplasma gallisepticum påvisas sporadiskt i hobbybesättningar hos både tamhöns och kalkon. På bilden här så ser ni kolonier av mycoplasma gallisepticum, och det är lite svårt att se nipplarna för de är ovanligt små när det gäller den här bakterien, men de finns där, och kolonierna kan därför inte betraktas som atypiska, utan de är typiska i och med att nippen finns trots att den är liten. Sjukdomsbilden då hos höns först, det är förkylningssymptom med rinnande näsöppning, hosta och missljud från luftvägarna, och en minskad äggproduktion.
Kalkonen drabbas också utav minskad äggproduktion och den får svullna bihålor, sinuit alltså. Diagnostik av Mycoplasma gallisepticum, man använder ofta odling och immunofluorescens, alltså man odlar fram bakterien först och sen försöker man testa vad det är för någonting genom fluorescerande antikroppar, som jag också ska prata mer om under den sista delen av den här föreläsningen. Det finns även PCR-system utvecklade för Mycoplasma gallisepticum. Och Mycoplasma gallisepticum har en liten ovanlig egenskap när det gäller mycoplasmer. Den är nämligen rörlig. Men de har inte flageller, de här mycoplasmerna, utan de glider på ytor. Och riktigt hur det där går till, det vet man inte. Men man brukar prata om en glidande rörelse helt enkelt. Och det är några mycoplasmer som kan göra det. Bland annat Mycoplasma gallisepticum och några närbesläktade arter. Den fermenterar glukos, den sänker alltså pH i mediet, det blir surt och det kan man följa om man har en pH-indikator närvarande. Under den första delen av den här föreläsningen så antydde jag att jag inte skulle säga någonting mer om Mycoplasma meleagridis. Men jag måste nog göra det i alla fall, därför att sjukdomen som den bakterien orsakar är anmälningspliktig till Jordbruksverket och därför är det viktigt att ni känner till den. Den kan liknas lite grann vid Mycoplasma gallisepticum. Sjukdomen som de här båda bakterierna orsakar har samma namn, aviär mycoplasmos. Så man måste alltså också tala om vilken organism som har orsakat aviär mycoplasmos om man ska specificera. Till skillnad från gallisepticum så orsakar meleagridis bara sjukdom hos ett djurslag, nämligen kalkon. Även om den påträffas hos andra fågelarter så ger den alltså bara sjukdom hos kalkon. Och sjukdomsbilden, det är lungsäcksinflammation som kan leda till skelettdeformation, försämrad tillväxt och någonting som ofta följer av det, det är också dålig kläckbarhet på äggen. Den diagnostik man använder är samma som för Mycoplasma gallisepticum, alltså det kan vara odling och serologiska metoder och det finns PCR-system också. Man vet inte riktigt betydelsen av Mycoplasma meleagridis i Sverige. Man vet att den antagligen förekommer hos hobbybesättningar, men hur utbredd den är, det har man dålig uppfattning om. Men som sagt var, eftersom den är anmälningspliktig till Jordbruksverket är det viktigt att ni känner till den och kan säga när den dyker upp. Till skillnad från gallisepticum så är Mycoplasma meleagridis en argininhydrolyserare. Så när man odlar den så höjer den pH istället för sänker pH, till skillnad från Mycoplasma gallisepticum. Sen ska vi prata om en grupp av mykoplasmer som kallas för hemotropiska mykoplasmer. Och de här mykoplasmerna trodde man först inte att det var mykoplasmer, utan man trodde att det var rickettsier. Och därför placerades de inom två olika släkten, antingen Hemobartonella eller Erperytroson. Men så småningom kom man på att det stämmer inte, det här är inte rickettsier, de liknar inte rickettsier. 16S RRNA-sekvensering visade att de var väldigt nära besläktade med genus mycoplasma, alltså att det var mycoplasmer. Och därför har man även kallat dem för hemoplasmer under senare tid. Och de saknar också cellvägg, så att de uppfyller alla kriterier på att vara mycoplasmer. Vad som är lite ovanligt är att de lever på ytan av röda blodkroppar och de kan orsaka anemi hos de djur som de koloniserar. Och den viktigaste hemotropiska mycoplasman i Sverige, det är Mycoplasma hemofelis och som tidigare hette då Hemobartonella felis, och det står fortfarande i många äldre läroböcker, men i era moderna läroböcker så har den rätt artbeteckning. Och den orsakar då en sjukdom som heter felin infektiös anemi eller felin hemotropisk mycoplasmos hos katt. Vi ska prata lite mer om den sjukdomen. Här ser ni först en bild på en katt som har drabbats utav infektiös anemi. Och vad man ser är att den har ett ovanligt blekt tandkött. Det är ett viktigt symptom.
Och kom ihåg att den här sjukdomen är vanlig hos katt i Sverige. Den kan spridas på olika sätt, antingen genom symptomlösa smittbärare som alltså är latent infekterade utan att utveckla sjukdom. Den kan spridas via vektorer, och där är man inte riktigt säker, men man tror att kattlopper kan sprida sjukdomen. Man har visat att genom experimentell infektion så kan man framkalla sjukdom hos djur genom att mata dem med den här mykoplasman. Via blodtransfusion kan smittan överföras, via sår och bett och från kattmamma till ungar. Som jag sa förut så adhererar de här mykoplasmerna till röda blodkroppar. Och här ser ni en bild där man kan urskilja mykoplasmerna på blodkropparna. Vi ser alltså mykoplasmerna som de blå, mörkblå punkterna på blodkropparna som är betydligt större än mykoplasmerna. Och det sitter massor av mykoplasmer på de här blodkropparna. Och vad som händer när mykoplasmerna sätter sig på blodkropparna, det är att det bildas antikroppar på grund av förändrad ytstruktur hos de här blodkropparna. Och blodkropparna påverkas också utav att mykoplasmerna sitter där och de lyserar. Och de här blodkropparna som har fått en förändrad ytstruktur, de fagocyteras och försvinner ur cirkulationen. Så att resultatet blir en anemi, en blodbrist alltså. Och symptombilden varierar väldigt mycket. Det kan vara milda symptom, det kan vara trötthet, det kan vara minskad aptit och det kan vara väldigt allvarlig sjukdom, och katterna kan dö utav den här sjukdomen också. Vid diagnostiken så använder man ibland blodutstryk. Det kanske börjar bli lite föråldrat nu, men det är alltså en bild på ett blodutstryk. Ni ser här, det är samma som föregående bild. Och de är färgade här också för att man ska kunna se dem mot blodkropparnas yta. Det finns PCR-metoder utvecklade som kommer mer och mer. Och det som är lite svårt med de här mykoplasmerna är att de då inte kan odlas i in vitro-kulturer. Därför att man kan ju inte hålla röda blodkroppar vid liv i de här in vitro-kulturerna under någon längre tid. Det finns ett par olika antibiotika som har använts för behandling. Doxycyklin, som är ett tetracyklin, och enrofloxacin, som är en fluorokinolon. Doxycykliner, de inhiberar proteinsyntesen genom att binda till ribosomens lilla subenhet. Och enrofloxacin, det är en grashämmare. Alltså, återigen, inte några antibiotika som påverkar cellväggssyntesen. Sammanfattningsvis så vill jag säga följande. De mykoplasmer vi har pratat om idag, de är alltså viktiga i Sverige. Mykoplasma hyopneumoniae, därför den orsakar svåra ekonomiska förluster för lantbrukare. Mykoplasma bovis, för att den är relativt vanlig och orsakar också produktionsbortfall. Mykoplasma gallisepticum, därför att den är anmälningspliktig och förekommer sporadiskt i hobbybesättningar. Mykoplasma hemophilis, som orsakar infektiös anemi hos katt, som är en allvarlig sjukdom och som är vanlig i Sverige. Men ni måste också komma ihåg att det finns andra patogena mykoplasmer och ureaplasmer. Men de här uppträder mer sporadiskt i Sverige, men man måste vara medveten om att de finns. Tack ska ni ha för uppmärksamheten.